Välkomna tillbaka till Studio Konkret. Vi står här ute i kylan och det är dags för lite musik. Och jag har med mig Christer Magnusson. Hallå. Hejsan. Hejsan, hejsan. Ja, det är lite kyligt här ute, eller vad säger kallt, du? Lite kallt. Ja, du har ju tillgång till skor du. Ja, du står barfota. Jag kan värma dig sen om du vill. Ja, det ser jag fram emot. Okay. Ja. Men det är inte därför du är här, Christer. Nej. Du har precis kommit ut. Du har suttit inne. Ja. Om jag inte missförstår det hela. Jag har suttit i fängelse. Ja, berätta hur det har varit. Ja, det är hårt att sitta i fängelse, det är inte så skoj. Men har man gitarr med sig så går det lättare. Man kan spela för grabbarna lite lätt så sen. Så det är jag. Du ska framföra en låt. Vad heter den? Ja, den heter I Will Be Home Again. Det är en Elvis-låt. Och han framförde den från sin militärtjänstgöring. Han satt inne några år där. Och då så kanske man kan säga det att I Will Be Home Again passar ganska bra i här sammanhanget. Ja, och det är precis vad du har gjort, Christer. Varsågod. Okej, tack. I will be home again. Don't worry, dear. I'll be home again. So don't you dry the tears. The promise in your eyes will see me through. Ooh, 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 ooh. I'll be home again, my darling, back to you. Yeah, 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 yeah. The love you're giving is my only heart. You made my life worth of living, and though we are apart, I will be home again. Don't worry, dear. I'll be home again. Oh, don't you cry the tears. Oh, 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 you're gonna live forever, Benny. No. Rock and roll will live, but the cat will die. No. I tell you, the dogs, they come barking now, man. Take my clothes. They take everything, the dogs. But the rock will live, man. This is the proof. The last booze on the door. Okay? You can take it. Okay? Yeah, sure. Sure. Take it. I'm gonna take a bath. I go to bed. Oh. You are a wise man. This is the end.
I'm sorry, my friend. This is the end. This is the end. Well, look at me, then. This is the end. I'm a whore kid. And whore kid? Yes. We are all whore kids. Yeah, but whore kids. But I'm a real whore kid, Benny. That's the difference. No. You are an alcoholic. Yeah. But you are not a whore kid. You are a nice guy. But I'm not a real... You are a nice guy. We are all whore kids. I like you too, Benny, you know that. There's not knocking on the door, Benny.